Trevligt. Hej och välkomna hit idag till denna föreläsning om att starta företag. Få ut mer av livet brukar jag säga, för att det är rätt kul att starta företag. Mitt namn är Carsten Deppert och om jag kan be att få byta slide så kan vi börja med lite så här, vem är jag och vad gör jag för någonting? Jo, jag är involverad i en rad olika företag. Så jag har varit med och startat en rad olika verksamheter. Om vi bara byter slide igen så kan jag visa lite så här. Så det här är saker som jag är involverad i. Vi har Venture Lab som jag jobbar med. Så det här är universitetets avdelning för att stötta entreprenörskap bland folk som studerar. Och vi gör alla möjliga olika saker. Vi gör föreläsningar som den här. Vi gör olika evenemang. Vi har även en inkubator som man kan ansöka till och sitta i om man vill starta igång sitt företag på riktigt och behöver ha liksom lite period av tid där man kan fokusera på detta, så att säga. Och det är våra arrangemang och saker till för alla som studerar vid Lunds universitet eller har studerat vid Lunds universitet upp till ett år efteråt. Så att gör man någonting eller vill ha rådgivning, affärsrådgivning eller något sånt, så är det bara att kontakta Venture Lab på Lunds universitet så får man det. Kostnadsfritt, det är universitetet som betalar det. Så det är trevligt. Utöver det har jag varit involverad och startat igång en rad olika verksamheter. Jag har tagit igång Mindpark som ligger här i samma hus som detta. E-commerce Park som är en samlingsplats för massa e-handlare som ligger i en annan del av den här staden. Wellbify, digital verktyg för personalhälsa. Jag har tagit igång Rescued Fruit som gör must på frukt som annars skulle ha slängt. Startat företaget Contento som arbetar med texter och översättningar, mycket inom e-handel. Jobbar med de stora e-handelsbolag och hjälper dem att vara mer internationella. Startat en liten webbbyrå. Gjort massa olika grejer, så att säga. Och det här är relevant för att jag tänkte att vi ska prata om att starta företag. Och jag har gjort det några gånger. Så att, det kan man bara känna till. Utöver det har jag också varit involverad och dragit igång en rad föreningar. Jag sitter med i en styrelse på en stiftelse och sådana saker. Så att man också sett på olika bolagsformer eller juridiska former. Och vad det innebär, så att säga. Så det är också lite perspektiv på det hela. Nästa slide. Tack. Okej, så vad ska jag prata om? Jag ska prata om bolagsformer, jag ska prata om skatt och arbetsgivaravgifter, jag ska prata om moms och jag ska prata om vinst. Det är det vi ska gå igenom idag. Ni får jättegärna på distans eller fysiskt ställa frågor. För vi har gott om tid, så det är inte bråttom med att liksom arbeta igenom sakerna. Och för mig är det största utmaningen att jag ibland inte riktigt vet vad man vet. Så att jag liksom, ibland kanske jag säger saker och så är det självklart för er, eller ibland så säger jag saker så det är inte alls självklart. Så att var inte alls rädda för att ställa fördjupande frågor. Upplägget är någorlunda pedagogiskt, men det är alltid lätt att säga för mig att det är det. Okej, nästa slide. Då är det så här, bolagsformer. Nästa igen. Okej, då finns det lite olika alternativ. Det finns då enskilt näringsliv. Det här är olika bolagsalternativ som finns. Och ni har säkert redan stött på en rad av dem, kanske till och med alla. Nej, det har ni inte riktigt. Ni har säkert inte stött på alla, men nästan alla, tror jag. Enskild näringsidkare. Det är även känns som enskild firma eller enmansbolag, enskild företag. Så här, många kärt barn har många namn. Men enskild näringsidkare är det officiella. Vi har aktiebolag som ni säkert känner till. Handelsbolag. Kommanditbolag, sen har vi ekonomisk förening och sen har vi ideell förening. Och de är ju inte bolag, men de skulle kunna vara bolag. Så därför ska vi prata om dem också. Och sen har vi något som inte har ett riktigt namn. Så jag kallar det ibland för C-företagare. Det finns inte som begrepp egentligen, men vi kommer att prata lite om vad det är. Så vi kör igenom de här så att ni hänger med. Okej, nästa. Innan vi går vidare, viktig grej. Juridisk person. Och nu förväntar jag mig lite att ni har koll på vad en juridisk person är. Stämmer det? Eller får du underkänt då? Jag tycker nog att ni vet. Ja, bra. Då behöver vi inte gå in på så mycket på det. Men juridisk person är viktigt att ha med sig för att vissa bolagsformer är juridiska personer. Vissa är inte det, så att säga. Så det ska man bara ha klart för sig. Skitbra. Då går vi nästa första bolagsformen då. Enskild näringsidkare. Enskild näringsidkare är den, ska man säga, enklaste bolagsformen som vi har i Sverige. Typ, nästan, beror lite på hur man ser det. Och vad som händer här är då att ditt personnummer blir ditt organisationsnummer. Så att du startar ett företag och egentligen så blir du som person företaget. För lite förenklat får man säkert inte säga officiellt, men så är det i praktiken. Vad är bra med detta? Jo, jäkligt enkelt att dra igång. Jag har satt lite asterix här uppe. Jo, för det betyder att det är enkelt att sätta igång om man vet hur man ska göra det. Om man har startat igång en sån här näringsverksamhet innan så kan man göra det online jättesnabbt. Så det är extremt enkelt att sätta igång. Har man inte dragit igång det tidigare så tar det nog några timmar att göra det. För man måste ändå svara på vissa frågor, måste lämna in vissa uppgifter och sådana saker. Men väldigt enkelt i det stora hela, så att säga. Det kostar inget
om man gör det på ett sätt. Det kostar 1 000 kronor tror jag om man gör det på fel sätt. Rätt och fel sätt så att säga. Men så här är det. När man registrerar sitt företag så kan man ju någonstans tänka att okej, vilken statlig myndighet borde jag registrera mitt företag i? Och om man då tänker Bolagsverket, vilket låter väldigt förnuftigt, så tänker man fel. För att nej, Bolagsverket är bara relevant för ditt namn på ditt företag. Det du egentligen är intresserad av, det är Skatteverket. Varför det? Jo, för att Skatteverket gör det möjligt för dig att fakturera och ge dig ditt organisationsnummer, som är ditt personnummer, men som är detsamma då, så att säga. Så det är Skatteverket som är de relevanta. Så att ansöka om enskild näringsidkare för Skatteverket kostar 0 kronor. Att ansöka om att registrera sitt namn på sitt enskilda företag till Bolagsverket kostar 1 000 kronor. Och det har egentligen ingen som helst nytta av detta. Det kan lika gärna bara heta ditt namn. Det behöver liksom inte. Det finns ingen fördel av att registrera sitt namn i Bolagsverket när man är en enskild firma. Varför inte det? Jo, för att enskilda firma skyddar ändå bara ditt namn i ditt län. Så det betyder att någon kan ändå ha samma namn någon annanstans. Så i praktiken har du väldigt lite fördel av att liksom betala 1 000 kronor till Bolagsverket för att få ditt namn skyddat. Så därav skulle jag säga att man går till Skatteverket och gör det där. Man kan även göra det på sidan verksamt.se där man som en samlingssida för både Skatteverket och Bolagsverket. Där kan man också registrera det. Så att säga. Men det kan man bara veta, det är Skatteverket som är det viktiga när det gäller enskilt näringsverksamhet. Vad är då dåligt med detta? Jo, dåligt är att du är en personlig ansvarig. Det här är alltså inte en juridisk person utan du som individ är bolaget. Så att säga. Det har vissa fördelar eller vissa nackdelar och spelar någon roll? Inte så jättemycket i början. Spelar garanterad roll långsiktigt. Så jag skulle inte rekommendera att dra igång och bygga ett jättestort bolag med den här typen av verksamhet. Men i början är det inget jättefarligt. Man kan ofta vara rädd för det här. Oh, vänta, då jag blir personligen ansvarig för allting som jag gör. Ja, fast det är inte jättestor skillnad mot det och om du har ett eget aktiebolag till exempel. Alltså det är inte enormt många situationer som du har skillnad i. De flesta situationerna är ändå ungefär likadant. Så det betyder också att man rekommenderar inte det här om du är större. Alltså omsätter mer än 1 miljon kronor eller du ska börja anställa folk. Det är framförallt anställa folk som det här börjar bli ett problem. Liksom det är en stor skillnad om det är ett bolag som anställer någon eller om du som person har anställda. Så att säga. Så att när jag ska börja ha anställda, då är det lite jobbigare. Och då är det bra att akta sig för detta. Så det är de dåliga grejerna. Nästa. Okej, då har vi aktiebolag. Aktiebolag känner väldigt många till, förkortas AB i Sverige. Vad är då ett aktiebolag? Jo, det är ett bolag som ger ut aktier som sedan ägs av en eller flera personer. Okej, vad betyder detta? Jo, så att bolaget är en egen identitet. Den ägs av aktieägarna och det här kan då vara hur som helst. Alltså bolag kan själv bestämma hur många aktier man ska ha. Man kan säga att jag ska ha en aktie och sen är det en person som äger en aktie. Man kan säga att jag ska ha 1 000 aktier och så kan de här fördelas mellan olika människor. Eller jag kan säga att jag ska ha 1 miljon eller 100 miljoner aktier och de ska fördelas på olika sätt. Så att hur många aktier man har är upp till en själv. Och vem som äger det är egentligen också då upp till en själv. Det absolut vanligaste i Sverige är att ett aktiebolag ägs av en individ. Så att alla aktierna ägs av samma individ. Så. Det är det vanligaste. Sen finns det jättemånga konstellationer där det är flera som äger aktiebolag. Och framförallt i större bolag. I större bolagen är det desto fler delägare brukar det oftast vara. Så att säga. Men det är, i numerärt antal så är det vanligaste att det är en person som äger alla aktierna. Så att säga. Det finns privata aktiebolag och publika aktiebolag. Jag kommer inte prata om publika aktiebolag. Publika aktiebolag är de som ligger på börsen. Jag kommer prata om privata aktiebolag för de är relevanta i tidig fas. Så. För det är lite skillnader mellan dem. Inte gigantiska skillnader, men det är lite skillnader mellan dem. Så privata aktiebolag betyder alltså att den som startade äger aktierna och bestämmer sen vad som ska ske med de aktierna. Om någon annan ska bli delägare så kan man sälja aktierna till dem. Men det är upp till en själv att bestämma det. Det är ingenting som tvingar dig att släppa in andra delägare. Och det finns ingen, du kan inte handla de här aktierna på börsen. Det finns ingen marknad för de här aktierna. Utan det är helt och hållet upp till den som äger dem. Om man vill sälja dem eller inte. Vad är bra med aktiebolag då? Jo, då har du inget personligt ansvar. För det här är en juridisk person. Det är en fördel. Men jag har såklart satt en asterisk där. För att det betyder ju inte att det här är ingen friskrivning från svenska lagen. Aktiebolaget får inte göra olagliga saker bara för detta. Det här är bara att om du ingår avtal med någon, det är ju det som är det med juridisk person. Det innebär ju mest att om du ingår avtal med någon och någon till exempel stämmer dig för att du bryter avtalet. Ja, då har du liksom att då stämmer man bolaget och inte dig som person. Det är ju där skyddsmekanismerna existerar. Men det har ju ingenting att göra med att du får inte börja göra olagliga grejer bara för att det är en egen juridisk person. Så att säga. Det skyddar dig inte mot detta.
Och för att alla olagliga grejer är du fortfarande själv ansvarig för. Antingen som styrelse eller som den som utför det, beroende på vilken position man har. Varför funkar det så här? Jo, för att grundtanken med aktiebolag är ju så här att du stoppar in pengar i aktiebolaget. Du har ett aktiekapital som du stoppar in, så att säga. Och det är ju det som ska vara skyddet. Så aktiekapitalet är ju liksom någon slags säkerhet för omvärlden att veta att det här bolaget är inte tumt. Det här liksom, om jag stämmer det här bolaget för de har gjort någonting fel, så vet jag att det finns minst så mycket pengar som aktiekapitalet ska vara. Så att säga. Det finns liksom trygghet i det här bolaget. Det är så det fungerar. Det är det som är själva syftet. Det är därför det är en egen juridisk person. För att det finns en trygghet mot omvärlden att man kan hantera den här personen, så att säga. Man kan vara endast en ägare, som sagt, och det är det vanligaste. Skulle jag, så att det är också rätt så vanligt. Och det är många som inte riktigt förstår det i början. Vad är mindre bra? Jo, man kan då säga att det kostar. Innan var det 50 000, nu vid årsskiftet ändrade de till 25 000 kronor i aktiekapital. Kostar ju egentligen inte 25 000 kronor att starta det, men du måste stoppa in 25 000 kronor för att starta det. Du kan också stoppa in saker av värde motsvarande 25 000 kronor. Men i praktiken när man drar igång någonting är det lättast med pengar. Så det är det enklaste, så att säga. Så det betyder att du måste ha 25 000, eller så här, du måste ha de här pengarna och stoppa in det, eller du måste ha någonting annat som är värt så mycket som du kan stoppa in för att kunna starta bolaget. Annars kan du inte starta ett aktiebolag. Så på det sättet är det en kostnad. Fråga? Varför sänkte de? Varför halverade de från 50 till 25? Varför halverade de från 50 till 25? De har ju minskat redan. För 10 år sedan var det 100 000. Ja. Så de först var det 100 000 kronor i aktiekapital och sen var det 50 000 kronor i aktiekapital. Nu har de minskat till 25 000 kronor i aktiekapital. Jag vet inte riktigt hur de har tänkt helt och hållet. Jag skulle förvänta mig att de tänker att de vill uppmuntra företagande, och då är det här ett steg i rätt riktning. Tittar du runt om i andra länder hur man gör, så går det egentligen åt två olika håll. Antingen har du har till exempel i Storbritannien har du till exempel, kan du starta ett aktiebolag med en krona. Så där är liksom aktiekapitalet en minimit. Medan du till exempel kollar i Tyskland, där har du aktiengesellschaft och där är det 50 000 euro. Alltså 500 000 kronor. Så att, men däremot har de då i Tyskland en annan bolagsform som är till för de som är mindre. Så att liksom olika länder har löst det på olika sätt, och jag tror att man bara inser liksom så här att 50 000 och 25 000, det är inte jättestor skillnad ur det här trygghetsperspektivet. Alltså gör det här bolaget dumma grejer och det finns 50 000 i värde där eller 25 000 i värde där, så påverkar det inte jättemycket. Men det kan vara en rätt så stor liksom skillnad för att få folk att dra igång. Så det här kan vara liksom att man kanske vill, men istället för att folk gör mycket i enskilda firmor, det är bättre för samhället om de gör det mer i aktiebolag, för det är lite tryggare ur det stora perspektivet. Så kan vi få över dem till att starta aktiebolag, är det kanske lite bättre. Så det är säkert så de har resonerat lite, att det blir nog lite lättare att starta företag eller att konvertera till aktiebolag, och det är inte så mycket nackdelar, så att säga. Ja? Trenden går ju mot att man sänker aktiekapitalet. Om man tittar på de här mindre som då GmbH och sådana här, ja, för mindre företag som har blivit franska direkt översatt till SARL. Ja. Så de har ju legat på ett betydligt lägre och de är på väg neråt också. Ja. Så tanken är att aktiekapitalet idag är liksom mest en organisationsfondsfråga, ja, mer än att det är ett slags en finansiell buffert. Ja. För bufferten är ju inte en till för kreditgivarna. Det är då att det ska finnas ett kapital som du ska kunna ta ifrån. Ja. Men 25 000 eller 50 000, ja, är ju ingenting. När man gick från 50 till 100 000 så var det en del som valde att bli enskild firma istället. Ja. Och här kommer vi då se att det blir en fråga, vilken är organisationsformen som funkar. Men trenden är, för mindre verksamheter så sjunker aktiekapitalet, ja, ner egentligen mot, precis, en. Ja, jag tror också det. Jag tror vi kommer säkert se en fortsatt minskning av det. Det är också, här är också skillnad då mellan privata och publika. Publika har högre krav. Så om du ska börsnotera dig så måste ditt aktiekapital vara högre. Nu minns jag inte riktigt vad det är. Är det 500 000 i Sverige? Ja. Minst, ja, eller, så att du ska vara ett publikt aktiebolag så måste du ha mer aktiekapital. Så att säga. Så det kostar indirekt pengar. Så i formella kronor kostar det någon tusen labbet registrerade. Du har någon tusen kronor i avgift för att registrera aktiebolaget. Men du måste också stoppa in pengar. Vilket gör att det känns som att det kostar mer. Så att säga. Något som också är mindre bra är att det kräver revisor om du har högre omsättning. Det är, om du har mer än 3 miljoner kronor i omsättning eller uppnår vissa andra parametrar, så måste du ha revisor. Det är egentligen jättebra med revisor, det är inte så att det är något dåligt med detta. Det är bara att det är en kostnad som kommer varje år som du behöver ta. Så det betyder att om du, innan var det revisorkrav alltid på aktiebolag, det är också en led i förenklingsprocessen. Så att innan var det ju så att om du hade ett aktiebolag och omsatte 0 kronor så var du fortfarande tvungen att betala kanske 10 eller 20 000 till revisorn för att säga att ditt bolag omsatte 0 kronor. Så det här var ett led i att göra det lättare. Så det har en viss kostnad med revisionen varje år, det ska man ha med sig. Okej, då kommer vi till nästa, handelsbolag. Handelsbolag är ungefär som att flera personer startar ett enklare bolag ihop. Så.
Det är lite enkelt förklarat. Vad är fördelen med handelsbolag? Jo, de är ju lite som enskild firma. Det här med att det kostar inte något att dra igång det. Du behöver inte stoppa in några pengar i detta. Men du är flera personer som gör detta. Så egentligen, jag tycker man ska lite se handelsbolag som en enskild firma, fast vi är flera istället för att vara en. Så. Det kan man ju någonstans tycka, fan det är ju bra, för vi är ju flera som ska starta ett bolag. Det är jättepassande. Problemet är att det är dåligt. Varför är det dåligt? Jo, det är dåligt för att egentligen så har man ett gemensamt och personligt ansvar för varandra i detta. Så att det bolaget gör är alla som är med och startar bolaget ansvariga för tillsammans solidarisk. Och det är rätt så att vara solidarisk ansvarig är en väldigt tung grej ur perspektivet att om någon gör någonting väldigt dumt så måste de andra leva med de konsekvenserna. Det finns liksom ingen skydd mellan de olika delägarna på det sättet. Och det gör att det här i praktiken är sämre än att bara var och en ska starta sin enskilda firma och sen bara ha ett avtal sinsemellan. Hur hanterar vi intäkter eller hur kommer vi överens med, liksom, okej, vi gör vinst, hur fördelar vi vinst? Alltså så. Det är nästan lättare att ha det som enskilda entiteter som sen bara har avtal sinsemellan. Så där är det liksom inte det bästa. Det måste också vara minst två personer eller två juridiska personer för att starta ett handelsbolag. Så du kan inte starta ett handelsbolag själv, så att säga. Kan vi ta nästa? Så kommer vi till kommanditbolag. Kommanditbolag är egentligen någonting som är extremt ovanligt i Sverige. Det hade nog en roll tidigare som jag inte är helt insatt i. Det kanske du har bättre koll på. Och det finns kvar. Det finns kommanditbolag. Men jag tror jag tittar på statistik på hur många bolag som startas i Sverige. Så var det typ så här 20 kommanditbolag per år. Men det är liksom så här 1000 aktiebolag. Alltså det är verkligen så här. Det är procent, mindre än procent som liksom blir kommanditbolag i den storleksordningen. Så jätteovanligt. Ingen vet riktigt varför man ska ha ett kommanditbolag. Det finns säkert några anledningar, men det är, om du är en vanlig företagare och ska starta ett bolag så är det bara, om inte det är något jättespecifikt anledning till att du ska ha ett kommanditbolag så är det här bara inget vettigt alternativ för dig. Vad är då skillnaden på kommanditbolag och handelsbolag till exempel? Jo, det är så att man utser då en bolagsman som är ansvarig för verksamheten istället för att alla är ansvariga för det. Fast man är fortfarande ansvarig för det trots att man har en bolagsman. Så det blir liksom någon konstig mellanlösning som inte riktigt leder någonstans framåt. Och då blir det är bara lättare med de andra alternativen. Så min tes är att det här finns bara kvar för det finns gamla kommanditbolag. Men ingen riktigt bryr sig om att starta ett på riktigt länge. Yes! Okej, då har vi pratat igenom lite olika bolagsformer, men jag sa att det fanns fler. Och då har vi då i föreningsformer som också skulle kunna vara bolagsformer. Hur funkar detta då? Jo, att starta ett företag handlar ju inte om att starta ett företag. Alltså varför startar man ett företag? Det är ju det som är essensen. Du startar ett företag för att du av någon anledning vill göra någon slags affärstransaktion eller du vill sälja någon produkt eller du vill förmedla någon tjänst eller utveckla någonting. Så du har ju ett syfte med detta, vad du ska göra, så att säga. Och då är företaget, att starta företaget, det är ju bara ett verktyg. Företaget är ju ett verktyg för att kunna göra det du egentligen vill göra. Sälja detta, ta fram detta, utveckla detta, vad som helst, så att säga. Och därav ska man inte stirra sig blind bara på bolagsformer, för att det finns andra verktyg som kan utföra samma sak. Och då är föreningar en sån sak. Så att föreningar är ingen bolagsform, men de kan funka som ett bolag i väldigt många avseenden. Och det kan vara väldigt relevant att ha med sig. Okej, då finns två typer av föreningar, ekonomisk förening och ideell förening. Ekonomisk förening, vad är då en ekonomisk förening? Jo, en ekonomisk förening är en förening vars syfte är att dess medlemmar ska få en ekonomisk vinning. Det är väldigt likt ett aktiebolag egentligen på det perspektivet. Vad är aktiebolagets syfte? Jo, att dess aktieägare ska få avkastning. Det är inte så stor skillnad på de här två liksom, sakerna. Det fina här är att man kan välja hur mycket pengar man vill gå in med. Du kan starta en ekonomisk förening med en krona insats från varje person. Så du kan indirekt själv bestämma hur mycket pengar ska den här ekonomiska föreningen ha. Vad är det dåligt med detta? Det är en förening. Föreningen måste innehålla minst tre personer. Annars kan du inte starta en förening. Så att du kan inte starta en ekonomisk förening själv. Du måste ha tre personer i en ekonomisk förening. Något som också är lite dåligt är att man ser på... alla bolagsformer har ju organisationsnummer. Och aktiebolag till exempel börjar alltid på organisationsnumret 55. Så, och om man då har en ekonomisk förening så ser man, så det kommer omvärlden lite reagera på ens organisationsnummer. De kommer lite säga bara, oj, det här var ju lite udda organisationsnummer. Så att säga, för det börjar på, vad är ekonomisk förening, 90, 91 tror jag, något sånt börjar de på. Så det kan liksom väcka liksom uppmärksamhet
när man pratar med kunder och sådana saker. Men egentligen är det inga konstigheter, för att du kan registrera en ekonomisk förening för F-skatt, du kan registrera dig som arbetsgivare, du kan göra alla de grejerna, du kan göra ett aktiebolag. Men du ska ha med dig en sak till, och det är det att om du har en förening så är vissa grejer som i bolagsform är standard är inte standard i förening. Det betyder att om jag startar ett aktiebolag och går till Skatteverket och säger hej, jag hade velat ha F-skatt för jag vill kunna fakturera, då säger Skatteverket trevligt, varsågod, här har du en F-skattsedel. Så. Om du startar en ekonomisk förening och säger till Skatteverket hej, jag vill ha F-skatt, då kommer Skatteverket säga, vad ska du göra? För det är inte automatiskt givet att en förening ska ha en F-skatt. Så då måste man lite mer motivera. Okej, jag tänkte bedriva den här verksamheten. Eller jag tänkte sälja de här produkterna. Så, och då är det inga problem. Men man måste ha lite med sig att det inte standardsvaret från Skatteverket är inte yes, inga problem. Utan standardsvaret från dem är liksom okej, men varför ska just den här föreningen ha en F-skatt? Så det ska man ha med sig i detta. Men det går att F-skattsregistrera, det går att momsregistrera, det går att arbetsgivarregistrera. Så att allt som ett vanligt bolag kan göra kan en förening också göra. Nästa. Då har vi ideell förening. Ideell förening är den andra föreningstypen. Så det är precis som samma sak där. Det är inget bolag. Det är också en egen juridisk identitet. Det kostar 0 kronor att starta. Du behöver inte gå in med någonting alls för att starta en ideell förening. Samma nackdelar. Du måste vara minst 3 personer för det är en förening. Sen har en ideell förening en nackdel som är en nackdel, på man ser det. En ideell förening har också en begränsning som är att man får inte tjäna för mycket pengar. Nu står det ingenstans hur mycket pengar man får tjäna eller inte får tjäna. Så en ekonomisk förening har inga sådana begränsningar. En ekonomisk förening ska ju tjäna så mycket pengar som möjligt. Det är ju jättebra för dess medlemmar om medlemmarna tjänar massa pengar. Så att säga. Ideell förening får inte tjäna för mycket pengar. Praxis har blivit runt 10% vinst är okej. I en ideell förening. Gör man mer än 10% vinst så bedömer man att det är lite dumt. Det betyder att om man gör mer än 10% vinst ett år så händer det ingenting. Gör man mer än 10% vinst många år så kan Skatteverket ifrågasätta lite saker. Så att säga. Men oftast är det här lite självreglerande. Men det betyder fortfarande att du kan fortfarande ha anställda, du kan fortfarande betala löner. Så att det är inte så att det inte får förekomma pengar i en ideell förening. Utan de får förekomma precis som vanligt i ett bolag också. Det är bara det att du ska inte ha en vinstmarginal på 50% i en ideell förening. Så att säga. Då kommer Skatteverket klaga. Så, att säga. Så det är en nackdel med ideell förening. Okej, sista. Yes. Är det som jag lite slarvigt kallar för C-företag, som egentligen är en ny trend. Och det här är lite tillbaka till detta då. Vad är syftet med företag? Jo, syftet med företag är att det är ett verktyg för att göra det du vill göra. Och då har några smarta individer kommit på att okej, men vänta, varför ska man starta ett företag? Ska vi inte istället göra så att jag har ett bolag och så anställer jag dig och så får du fakturera via mitt bolag? Och så behöver du inte ha något bolag alls. Och det är det här som har blivit ett relativt stort fenomen de senaste åren. Cool Company, Frilansfinans till exempel, bolag som gör detta. Som gör att du som privatperson kan fakturera, men du startar egentligen aldrig ett bolag utan du går egentligen genom deras bolag. De har bolaget. Du fakturerar och så får du utbetalt det som lön. Så. Det här är ju en jättebra mekanism för att göra det man vill göra utan att behöva starta bolag. Så på det sättet är detta relevant även om det inte är att starta ett bolag. Så vad är bra med detta? Jo, du slipper registrera bolaget. Fördel. Så. Du behöver inte skrångla med att kontakta Skatteverket eller Bolagsverket. Vad är dåligt? Jo, det här fungerar så som skattesystemet funkar så fungerar det här bara för tjänster. Om du ska sälja en produkt är det här väldigt opassande för att då måste det här bolaget köpa in din produkt och sen sälja. Det är mycket krångligare. Så det här funkar jättebra om du är fotograf och ska ta betalt för att du är ute och fotar eller om du är redovisningskonsult och ska ta betalt för dina timmar. Allt som är liksom konsultverksamhet, timverksamhet funkar det bra för så fort du ska köpa in grejer och sen göra någonting med det dåligt. Så, att säga. Så att på det sättet är det bara relevant för vissa. Och sen är man i praktiken anställd av detta bolaget. Så att säga. Det är så det funkar. Så att du har liksom, du är inte i statens ögon är du inte företagare, utan i statens ögon är du liksom fortfarande anställd. Så att säga. Okej. Så vad är då bäst? Om vi tar nästa slide igen också. Då skulle jag säga att så här är det. Av dem vi har så skulle jag säga att enskild näringsidkare är det bästa om du ska starta. Jag skulle ändå tipsa att starta så istället för att starta som C-företagare. Bara ur perspektivet att det lär en hel del. Man kommer i kontakt med Skatteverket, man kommer i kontakt med Bolagsverket. Och det lär lite hur den här världen funkar på ett relativt försiktigt sätt. Och det är bra att ha den kunskapen med sig. För att förr eller senare kommer du vilja ha ett aktiebolag.
Dit går alla, så att säga. Har du en verksamhet som är igång i några år eller som du planerar att verkligen satsa i, så här, det, förr eller senare hamnar alla i ett, då vill du ha ett aktiebolag. Så att säga. Sen är det bara frågan om du startar med det eller inte. Så att starta som enskild näringsidkare är bra, sen gå över till aktiebolag. Om man känner sig extremt trygg så kan man redan starta som aktiebolag från början. Och om man är flera stycken, då skulle jag rekommendera att man faktiskt gör det som ekonomisk förening i början. Jättebra verktyg om man är flera stycken. Eller, lite som jag sa innan, att man faktiskt har flera olika enskilda, alla var sin egna enskilda firma. Man bestämmer jättebra, vi fakturerar från din firma och sen fakturerar vi hälften eller av det till dig. Att man liksom fördelar pengarna egentligen bara genom avtal sinsemellan, så att säga. Så det skulle jag säga är de bästa. Handelsbolag, inte bra. Kommanditbolag, inte värt det. Så att, ja, det är mina rekommendationer att gå på dem. Okej. Okay. Innan vi går in på detta, förlåt. Frågor på detta? För någon? Var det någorlunda tydligt? Det finns några specialfall till. Det finns vinstbegränsade aktiebolag och sådana saker. Men det är lite för extremt för att komma in på det, tänker jag. Men det är så oerhört få. Ja. Och de har svårt att överleva, så de brukar ofta gå över till att bli aktiebolag. Precis. Det som gäller kommanditbolagen bara, det finns ett antal skattekonsekvenser som är lämpliga för kommanditbolagen. Okej. Okay. Typ att starta verksamhet gemensamt, om man låter komplementären ta vissa delar medan delägaren då kan då delta vinsten. Man kan täcka underskottsfrågor och man kan då sälja av aktierna lätt, för man delar ut vinsten och sen är det lätt att göra. Så det är ett antal sådana tekniska aspekter. Ja, liksom, precis. Men det är mycket bolag som äger andra bolag. Och så, för en del av kontoret har verksamhet just det kommer dit. För då kan man låta verksamheten driva det och så kan man fördela vinsten på delägarna istället. Ja. Så det är typ den som gör det lättare. Men det är skattetekniska frågor i första hand. Bra. Då behöver vi inte gå in på dem så mycket. Men det kan vi prata skatt ändå. Bra. Okej, trevligt. Nu ska vi prata nästa bit. Då har vi pratat bolagsformerna, nu pratar vi lite skatt. Yes. Okej, med skatt här så menar jag egentligen det som vi i vanliga fall bäst betraktar som skatt. Skatt är egentligen ett väldigt brett begrepp. Men när vi pratar skatt nu initialt så pratar vi egentligen löneskatt. Så här, okej, om jag betalar lön till någon så måste jag betala skatt på den lönen. Så att säga. Och det är väldigt, alla är bekanta med detta. Alla är medvetna om att de betalar skatt till staten på detta sättet. Men väldigt få vet egentligen hur det funkar på riktigt. Och det här är någonting som är bra att känna till på olika sätt. Okej, så här skulle så här, kan man då ett exempel här. Okej, intäkt. Jag är ett företag. Jag är min egna, jag har ett eget aktiebolag säger vi och är en konsultverksamhet. Och jag fakturerar någon för att jag har gjort en tjänst och jag får 10 000 kronor för den här tjänsten. Så. Och då vill jag betala ut det till lön till vi kan säga till en av mina anställda som har gjort den här tjänsten. Och så betalar jag ut då lön 10 000 kronor, då betalar jag skatt. Hur mycket skatt betalar man? Någon som vet det? Det beror sig på. Vad beror det på? Hur mycket jobbar du? Vilken kommun jobbar du i? Precis. Att hur mycket skatt man betalar är en relativt komplex uträkning. Den är så pass komplex att man inte räknar ut det, utan det finns så kallade skattetabeller. Så att när man då ska identifiera, okej, jag ska betala ut så här mycket i lön till den här anställde, då måste man googla vilken skattetabell som gäller. Och det vet man beroende på var personen bor. Så det, om man inte vet det så ringer man Skatteverket och bara, hej, jag har en anställd med det här personnumret. Vilken skattetabell har den här personen? Och så säger de, skattetabell 38. Okej, så googlar man skattetabell 38. Och sen kollar man upp, jag ska betala ut 10 000 kronor i lön. Och så kommer skattetabellen säga mig, då ska jag betala 2 829 kronor i skatt. Exakt. Alltså det är inte ens, skatt är inte ens en procentsiffra. Det är en exakt siffra på ett visst belopp. Och om du skulle betala 10 500 kronor i lön, då är det en annan siffra. Och sådana saker. Det är liksom en lång tabell med massa intervall bara. Så att säga. Om man vill förenkla det, runt 30%. Förenkling. Så. För den här skattetabellen är beroende på vilken kommun bor man i, vad är skattesatsen i den kommunen. Vi har en progressiv skattesats i Sverige, så har du väldigt lite i lön betalar du relativt lite procent i skatt. Har du väldigt hög lön betalar du relativt hög procent i skatt och sådana saker. Men om man vill förenkla det så kan man säga 30%, och 30% är även det som Skatteverket rekommenderar att man använder om man till exempel betalar någon för ett extrajobb eller liknande. Att man då ska man gärna förenkla det med 30%. Och det är aldrig korrekt, men det är ungefär rätt så att säga. Så bara för att hålla det här exemplet någorlunda lätt, så säger vi då lön 10 000 kronor, skatt 3 000 kronor då, så 30% av de här 10 000, så personen får ut 7 000 kronor. Fan vad nice, vad trevligt. Så kan man tänka att det funkar, men så funkar det ju såklart inte. Så om vi går in på nästa slide, så är det så att nej, men då har ju staten hittat på en sak till. Staten har hittat på något som kallas för arbetsgivaravgifter. Har ni pratat om arbetsgivaravgifter någonting? Nej. Arbetsgivaravgifter är väldigt beskrivande namn. Det är en avgift som arbetsgivaren betalar för att få ha anställda. Det är ju bra med sådana avgifter.
Så. Går till massa bra saker i samhället. Så det är ju så här. Men den här arbetsgivaravgiften lägger man då på lönen. Och det här gör det någorlunda komplext. Så att säga. För du har skatt. Skatten dras av från lönen. Arbetsgivaravgiften är ovanpå lönen. Så. Arbetsgivaravgiften, det är en exakt procentsiffra. Den är 31,42%. Fråga inte mig varför det är den, men det är det. Och den exakta procentsiffran är då alltid, det stämmer, det finns undantag. Om du är pensionär så tror jag den är 6% eller något sånt. Den är lägre om du är pensionär, då är det lägre arbetsgivaravgift och sånt. Och vissa fall finns, men standard är 31,42%. Så det betyder att om jag har mina 10 000 kronor och jag vill betala ut dem som lön, då måste jag först räkna bakåt. Jag är ju intresserad av att ha 10 000 kronor i lönekostnad. Så det betyder att jag kan inte betala 10 000 kronor i lön. För då blir min lönekostnad ju 10 000 plus 31,42%. Då blir min lönekostnad 13 000 kronor. Det går ju inte, så att säga. Så det betyder att jag måste först räkna. Och så märker jag att, vänta, om jag betalar ut 7 500 kronor i lön. Då blir arbetsgivaravgiften ungefär 2 500 kronor. Det tillsammans blir 10 000. Så då har jag 10 000 i lönekostnad. Och sen betalar jag då skatt. Det här är ju lönen. Det är ju bruttolönen, detta. Så betalar jag ju skatt på bruttolönen. 30% ungefär. Det är ungefär 2 500 kronor. Ah, 5 000 kronor får personen utbetald. Så funkar det. Och det här är ungefär liksom, som man märker så är det här 10 000 här uppe och så är det 5 000 här. Det är ungefär så det blir. Så det finns, det kan vara lite högre, lite lägre. Men om det inte är jättelåg lön eller jättehög lön så är det liksom där du hamnar. Hälften blir skatt och arbetsgivaravgifter, grovt räknat. Och hälften är det som personen får ut i rena pengar. Så. Okej, så det här är bara att känna till och det här är en sån bit som många inte ser. Många vet inte om att vänta, jag betalar egentligen en massa skatt som inte syns. För det är inte en formell skatt, men det är en avgift som arbetsgivaren betalar. Som är ungefär lika mycket som skatten, så att säga. Så det ska man ha med sig. Varför då starta företag? Jo, här är en intressant effekt av att starta företag. Det är så att om den jag betalar lön till är mig själv. Säg att jag skulle vara anställd i mitt egna aktiebolag och jag betalar lön till mig själv. Så. Då sker en grej när man är företagare som är att vad företag gör är att det flyttar kontrollen över pengarna. Om jag är anställd, då har jag ju bara kontrollen över min lön. Jag har ju bara kontrollen över de pengar jag får utbetalt. Om jag är företagare så har jag ju kontroll över företagets pengar. Så jag kan ju bestämma vad som sker med de här pengarna innan de betalas ut som lön. Och så kanske jag kan välja att inte betala ut pengar som lön. För att jag bedömer att jag inte riktigt vill det av någon anledning, så att säga. Och då är det här rätt så vanligt om man då kanske har startat sitt egna företag, man har en egen konsultverksamhet eller liknande. Då med en gång kan man använda pengar på ett helt annat sätt. Och det här är ett exempel för att göra det. Så vi säger vi har fortfarande samma uppdrag. Vi gör ett uppdrag, vi fakturerar vi 10 000 kronor får vi in i pengar i bolaget. Men så bedömer vi att vi hade behövt köpa en ny dator. Så, för att jag har behov av en ny dator. Så. Då kan jag säga, okej, jag kan köpa saker med företaget om de är relevanta för företaget. Så är det relevant att jag har en dator i företaget, då kan jag köpa en dator. Är det inte relevant med en dator i företaget, då kan jag inte köpa en dator. Eller det kan jag, men då kommer Skatteverket tycka att nu har du skattefuskat. Och då får du böter och straffskatt. Så det vill man inte göra. Men om det är relevant för företaget så kan jag ju köpa den här datorn. Dator är ett väldigt enkelt exempel, för det är väldigt få företag där dator inte är relevant i dagsläget. Så att säga. Och då köper jag den här datorn. Den här datorn köper jag då 10 000 kronor. Jag tar under 6 000 kronor av dem för att köpa datorn. 6 000 exklusive moms. Till och med. Så hade jag köpt den här datorn i butiken så hade den ju kostat mer. För då hade jag behövt betala momsen också. Vi pratar moms mer sen, strax. Men så jag köper den här datorn. Okej. Okay. Då har jag då 4 000 kronor kvar. Eller 10 000 minus 6 000. Och de här resterande 4 000 kronorna, de vill jag då betala ut som lön. Då måste jag göra samma exercis som innan. Jag kan inte betala lön på 4 000 kronor för då är arbetsgivaravgiften. Så då måste jag räkna lite baklänges. Men om jag betalar ut en lön på 3 000 kronor, då är arbetsgivaravgiften ungefär 1 000 kronor. Så det här är 4 000 kronor ihop. Och sen betalar jag skatt, 30% på 3 000 kronor, ungefär 1 000 kronor. Då får jag ut 2 000 kronor. Okej, så nu får jag ut 2 000 kronor. Men jag har också en dator som är värd 6 000 kronor. Plus moms. Så egentligen får jag ut värde på mer än 8 000 kronor av de här 10 000 kronorna. Och det här är en av grejerna som liksom börjar ske när man har ett företag. Att du har kontroll över dina pengar på ett sätt som du aldrig har som anställd. För som anställd har du bara lönen och sen vad du än gör med lönen, det är liksom upp till dig. Men som företagare har du liksom en kontroll vad du gör med pengarna innan lönen.
Och då kan det finnas en rad. Och väldigt mycket av det här är skattetekniska grejer sen. Okej, är det värt att köpa det här eller inte? Kan jag köpa det här eller inte? Men det är också sådana grejer som ska jag avsätta till pension eller inte. Det är olika skattesatser som du avsätter pengar till pension versus om du betalar ut dem som lön. Så att det kan vara så att bara, okej, men jag kanske ska ha, jag behöver inte ha så mycket lön, men jag kan ha rätt så hög pension till mig själv. För det kan vara skattetekniska fördelar. Att på det sättet får man liksom ut mer pengar från samma sak. Så det är relevant att känna till den här bilden. Okej. Så vad är viktigt att tänka på med skatter, och då menar vi löneskatt i detta fallet. Om ett bolag ska betala skatt så måste man ansöka om det till arbetsgivarregistret och Skatteverket. Och det är också viktigt, så det betyder att du får egentligen inte, om du har ett aktiebolag så får du inte bara betala ett lön, utan du måste först ansöka om att vara en arbetsgivare. Så. Om du ansökt som arbetsgivare så måste du månadsvis rapportera till Skatteverket hur mycket lön du har betalat ut. Det gör man den 12:e varje månad. Och det måste även rapporteras om du inte betalat ut någon lön. För Skatteverket, så här funkar det i Sverige. Hur vet staten hur mycket pengar som någon har tjänat? Ja, det vet de genom företagen. Hur vet de det genom företagen? Jo, för att företagen tvingas varje månad berätta för staten hur mycket pengar de har betalat ut i lön. Annars hade staten inte vetat det. Så därför måste du varje månad berätta, hej, så här mycket pengar har jag betalat ut i lön föregående månad. Så här mycket arbetsgivavgift har jag dratt av, så här mycket skatt har jag dratt av här i transaktionen på att jag betalar in skatten och arbetsgivavgiften. Och det måste du göra varje månad. Men staten vet ju inte hur mycket lön du kommer att betala från månad till månad. Så därför liksom, den kan inte förutsätta någonting. Så att även om du betalar 0 kronor så måste du berätta det för staten. Jag har betalat 0 kronor i lön den här månaden, så att säga. Och det här kan man tycka är lite konstigt. Varför skulle man betala ut lön ibland och ibland inte? Men när man väl har tagit igång ett företag så är det rätt så tydligt att det här med att som anställd ha samma lön varje månad, det kommer om ett tag. Det finns ingenting i lagstiftningen eller något sånt som säger att du måste betala ut lön vid ett visst datum eller att du måste ha samma lön varje månad. Du får betala i Sverige får man betala lön exakt hur som helst. Det finns ingen minimilön i Sverige. Det är så, du kan anställa någon för 10 kronor i timmen och det är fullt lagligt. Så att säga. Problemet är att om facket får reda på det så kommer facket kanske sätta dig i blockad. Men det är inte olagligt. Du får anställa någon för 10 kronor i timmen. Så att du har liksom, och det finns ingenting som säger att när du ska betala ut lön, du kan betala ut lön varje dag om du vill. Du kan betala ut lön en gång i månaden. Upp till dig, så att säga. Så det finns inget, du kan betala ut lönen första varje månad. Praxis är att man har ungefär lika mycket lön varje månad. Och praxis är att man får löneutbetalning 25 varje månad. Så det är det vanliga i samhället. Men det är bara en praxis. Det är ingenting som gör att det måste vara så här. Så, att säga. Så det här är bra att ha med sig. Så att ska man anställa någon, och i aktiebolag anställer man oftast sig själv. Så att vara, i ett aktiebolag kan det bli lite konstigt. För i aktiebolag är det så att du är ägaren. Du äger kanske aktiebolaget till 100%. Du är styrelsen. För det finns inte så många andra. Du är den enda anställda. Du har liksom alla roller i ett litet aktiebolag och blir en konsultfirma till exempel. Och det är rätt så vanligt att det är så. Så, att säga. Så det ska man ha med sig. Så du är din egen anställd. Så du är både anställd och ägare i samma sits. Så att säga. Om man har en enskild firma, där är det enda gången det blir lite krångligt. Om du har en enskild firma, där är du inte anställd. Då är det liksom, då är du bolaget. Så där betalar man inte ut lön. Det fungerar dock på väldigt liknande sätt. Jag ska prata om det lite strax. Okej. Okay. Moms. Ja, vi kör moms också innan vi tar paus. Okej, moms. Moms finns, vad står moms för? Någon som vet det? Någon som vågar gissa vad moms står för? Det är en förkortning. Mervärdes omsättningsskatt är detta. Och det betyder, där kommer man också lite in i vad det betyder. På engelska heter det, vet någon vad moms heter på engelska? Nej. VAT, Value Added Tax, heter det på engelska. Det finns olika momssatser och moms är alltså någonting du lägger på en vara eller tjänst eller produkt så att säga, på olika sätt. Vilka är de? Det finns de här olika. Någon som vet vad det är för skillnad på dem? Vad har vad? När man har de olika? Ja. Är det inte bok och... Vad är böcker? 12. Sex. Okej, och sen är det mat. 12. 25. Tjänstevaror. Om vi tar nästa slide. Så här ser det ut. 25% moms är standard. Så att vet du inte vad du ska ha för moms, 25%. Det är liksom, det är standardmomsen. 12% är vissa grejer som har 12%.
framförallt livsmedel. Livsmedel, restaurang, hotell, den typen av saker. Om du köper mat, då är det 12% moms. 6% är kultur och transport, lite förenklat. Det betyder om du åker kollektivtrafik, 6% moms. Böcker, 6% moms. Konstiga mellanregler. Teaterbesök, 6% moms om det är ett offentligt teater, men om det är ett privat teater tror jag det är en tjänst, då är det 25% moms. Det finns en rad sådana grejer som är väldigt, kan bli väldigt, väldigt konstiga. Men är man osäker så är det verkligen bara att googla. Skatteverket har liksom momsbroschyrer där de försöker gå igenom det här så detaljerat som möjligt och försöker förklara varför går gränserna på vissa platser. Varför går gränsen här och inte här till exempel. Så det kan vara så att om du gör en klassisk konsert så kan det vara så att skitbra, det här räknas under 6% moms. Men om du har en DJ som spelar på nattklubb, då är det 25% moms. Alltså, varför det? Jo, men det är någonstans drar de en gräns däremellan. Så att säga. Sen finns det även 0% moms. Momsfritt. Momsfritt låter skitbra, är jättedåligt. Varför det? Jo, för att vissa grejer är momsfritt. Det är främst lokalhyra och vissa branscher är momsbefriade. Det är till exempel banker. Banker är momsbefriade. Finansiella branscher är momsbefriade. Så att säga. Jag vet inte varför det är så, men så är det. Och momsfritt låter bra, för då är det ju bara, man lägger inte på någon moms. Det är ju skitbra, det blir till och med billigare för slutkonsumenten, för de behöver inte betala någon moms. Men problemet är att så fort du som företag hanterar momsfri verksamhet, så får inte du dra av all moms heller på alla utgifter du har gjort. Utan då måste du hänvisa om utgiften rör din momspliktiga verksamheten eller momsfria verksamheten, så din momsredovisning blir katastrof. Den blir jättejobbig. Så därför är väldigt många så här bara, om jag inte måste hantera momsfritt så gör jag inte det. Så att den är därför lite inom parentes. Och det är väldigt få grejer som är momsfria. Men de som är momsfria är momsfria. Det är liksom, det är komplext med momsfrihet. Det här är det vanligaste. Tjänst, konsult, jag ska sälja någonting. Alltid detta. Produkt, jag har tagit fram en ny dator eller liknande, en telefon. Nästan allting är här uppe. Så det kan man ha med sig som standard. Men där har Skatteverket blivit hårdare också, för det var mycket momsfusk innan. Det har de blivit mycket hårdare nu också för att kolla. Ja, det är de. De försöker ju alltid se till att det blir rätt. Och tar jag så var det jättemycket momsfusk. Ja, nej, de försöker ju kontinuerligt göra det bättre och bättre. Så det blir mindre fusk. Att det verkar tycka inte om fusk. Det gör de inte. Okej. Så hur funkar det moms? Jo, moms är alltså en skatt man lägger på en vara, produkt eller tjänst. Och den ska slutkonsumenten betala, är tanken. Så tanken är ju att du som företag är ju en slags mellanhand. Så du som företag ska egentligen inte betala moms. Du som företag ska bara se till att slutkonsumenten betalar moms. Och av någon anledning så blir det här jätterörigt. Jag får inte med varför de har gjort det här systemet. Så det var säkert jättelätt från början och så blev det komplext med tiden. Det brukar alltid vara så med system. Så det man gör då är att när man fakturerar någon så lägger man på moms på detta. Och sen om du får en faktura för att någon annan har gjort en tjänst åt dig eller du köper in en dator eller en produkt, så är det moms på den också. Och sen kvittar man de här mot varandra och mellanskillnaden är det man betalar till Skatteverket eller i vissa fall kan få tillbaka från Skatteverket för du har köpt in mer än vad du kanske har fakturerat. Så det man brukar då prata om ingående moms och utgående moms. Att liksom den momsen som man skickar på de fakturorna man själv gör och den momsen som kommer från de fakturorna som man har. Så ingående moms är då att när någon annan skickar en faktura till dig, då är det ingående moms, och utgående moms är när du skickar fakturorna. Så. De kvittas, mellanskillnaden är det som betalas. Någorlunda enkelt, men det kräver att man har koll på hur mycket moms har jag betalat, hur mycket moms har jag fått in. Har man inte koll på det, blir det väldigt komplext. Om vi tar nästa slide där. Då ska det här redovisas till Skatteverket. Och då redovisas det på lite olika sätt och det bestämmer man själv. Man kan bestämma att redovisa det årsvis, kvartalsvis eller månadsvis. Det går att ändra också längs tidens gång så du kan välja att initialt göra det på månadsbasis men göra det kvartalsvis senare till exempel. När man börjar så rekommenderar jag årsvis eller kvartalsvis. Varför detta? Jo, egentligen har det här att göra med egentligen en grej bara. Och det är hur många transaktioner har företaget. Har företaget väldigt många transaktioner, då vill du rapportera relativt ofta. För att det är så mäckigt att hålla koll på det. Och det är så jobbigt om det blir fel. Så att har du många transaktioner, rapportera ofta. Har du få transaktioner, rapportera sällan. Det är liksom standardtipset. Så det betyder om du drar igång en egen verksamhet och så planerar du att skicka
10 fakturor under året och du köper in 5 grejer, ja då ska du ha årsvis. Det är, liksom, det är bara jobbigt att göra det på kvartals- eller månadsbasis. Bara onödigt, så att säga. Men om du har en verksamhet där du kanske skickar några fakturor i månaden och köper in några grejer i månaden, ja, då kan man kvartalsvis vara lite vettigare, så att säga. Och har du en verksamhet som kanske har daglig aktivitet, och du har du öppnat ett café och så säljer du har en dagskassa varje dag till exempel, och du köper in massa livsmedel som levereras till dig 2 gånger i veckan, och så köper du lite extra på ICA ibland när det tar slut och sådana saker, ja, då kanske du vill ha månadsvis. Så egentligen lite så här, hur komplext vill man ha redovisningen, så att säga. Det som spelar roll utöver det är ju att ju längre det är, desto längre tid tar det ju också tills det här regleras. Så det betyder att har du årsredovisningen på momsen, så har du ju momsen på ditt konto väldigt länge. Så det liksom likviditetsmässigt kan det se väldigt bra ut i ditt bolag, trots att det kanske inte är det. Så det är liksom en liten fara också med detta. Så att kvartalsvis i början, och mot månadsvis längre fram. Det är min standardrekommendation. Och det här med att man ligger pengar på ens konto är viktigt. Med momsen är det viktigt att komma ihåg att pengarna är inte dina. Och det är jättejobbigt för de ligger på ditt konto. Så du skickar en faktura med 25% moms och du får betalt de här 25% momsen. Den betalas ju till dig, så att säga. Men de här 25% är inte dina pengar. Det är statens pengar. Och staten får först pengarna när du gjort din momsredovisning. Så tar du årsvis momsredovisning, så tar det liksom, kan det ta upp till ett år innan staten ens vet att det här är deras pengar. Och det är väldigt jobbigt när du gjort din momsredovisning och så har du använt de här pengarna. För det bryr sig inte staten om. Staten bryr sig bara om att de ska få sina pengar. Så att därav är det liksom också så här att kvartalsvis är lite bättre, för att då reglerar man det där lite oftare, så att säga. Men det är jätteviktigt att ha med sig. Momsen är inte dina pengar, men de ligger på ditt konto. Många gör fel där. Att de bara tittar på sitt konto och bara, oh, jag har råd att köpa detta. Och så bara, nej, det hade du inte. Okej, det tror jag var sista på momsen. Då tänker jag, tar vi pausen nu. Jättebra. Och så kör vi igång igen kvart över. Perfekt. Shit, vad grym jag är på att tajma saker. Okej, bra. Då har vi pratat moms. Så nu har vi pratat lönskatt och så har vi pratat omsättningsskatt. Då finns det en skatt kvar som är relevant att prata om, och det är vinst och vinstskatt. Så det gör vi. Kan jag bara få en slide till? Så. Okej. Den här är, jag har gjort den här lite krångligare. Så vi kommer nog prata om den här en liten tag, den här fina sliden. Okej. Hur funkar det med vinst och vinstskatt? Jo. Det är lite olika beroende på vilken bolagsform man har. Så vi kommer att prata om enskild firma och aktiebolag. Och hur det är med vinst och vinstskatt i de två fallen. Vi börjar med aktiebolag. För det är lite lättare att hänga med i den. Om vi tittar på det. Aktiebolag är lättare att hänga med i. För där är det så att i ett aktiebolag kan du ta ut. Du kan ta ut, du som, säger vi samma exempel igen. Du är enskild en person som äger 100% av aktierna i aktiebolaget, och du vill liksom indirekt du gör saker med aktiebolaget och du vill få ut de pengarna till dig som privatperson. Det är ju det handlar om någonstans, så att säga. Du har det som aktiebolag egentligen två alternativ. Du kan betala ut dem som lön till dig själv, så du kan anställa dig själv i ditt aktiebolag och betala ut dem som lön. Det har vi pratat om redan lite innan, hur det funkar och sådana saker. Eller så kan du inte ta ut lön och istället säga att istället gör en vinst, och när ditt verksamhetsår är slut så kan du liksom plocka ut den här vinsten som vinstutdelning. Så där är det liksom rätt så tydligt. Lön är en grej, vinst är en annan grej, så att säga. Hur funkar det då med vinst i ett aktiebolag? Jo, det är två steg. Det ena är att när bolagets år är slut så kollar man hur mycket överskott har man gjort, hur mycket vinst har man gjort, och så betalar man en bolagsskatt på den här vinsten. Så det här är bolagsskatten. Det är det man oftast pratar om när man pratar om skatt på stora nivåer. Att, men hur hög är bolagsskatten i olika länder och sådana saker. Det är den här skatten man då pratar om. Så hur mycket skatt betalar ett bolag på den vinsten det gör? I Sverige är det 22%. Det har gått ner lite, det var högre innan. Är det 22% bolagsskatt som man då betalar. Så det betyder att om jag har ett aktiebolag där jag gör en vinst på 30 000 kronor, säger vi några år till slut, för jag har en rätt så liten verksamhet, så är det alltså 22%, det betyder 6 600 kronor, som betalas i bolagsskatt. Sen är de pengarna, det är den skatten som betalas, och resten av de här pengarna är sen kvar i bolaget. Så där, med dem händer det ingenting. Sen kan jag välja
som ägare av det här aktiebolaget att alla aktieägare ska få en utdelning. Alltså att vinsten ska fördelas på alla aktier som finns. Om jag äger alla aktier så är det ju bara till mig. Är vi flera som äger aktier så är det efter hur många aktier man äger som vinsten fördelas. Så att äger man ett bolag jämnt så fördelas vinsten jämnt. Äger man ett bolag ojämnt, någon äger 90% och någon äger 10%, då fördelas vinsten 90% till den ena, 10% till den andra. Så att säga. Den vinsten blir då en inkomst av kapital eftersom jag äger aktier. Det är lite som att äga aktier på börsen. Jag äger ju aktier och de här aktierna gör en avkastning. Och då betalar jag liksom en vinstskatt på det som är klassificerad på detta sättet. Och det är 30%. Så att först betalar bolaget en bolagsskatt och sen betalar du som ägare en skatt för att dela ut vinsten. Och om vi då tar det exemplet igen så är det 30 000 kronor som vi betalar ut i slutet av året. Det beskattas då en bolagsskatt, 6 600 kronor. Då har vi 23 400 kronor kvar som då är den skattade vinsten. Och om vi då delar ut den så blir det skatt igen på 7 020 kronor. Och då har vi fått utdelat 16 380 kronor. Så ser det ut. Om ni märker igen, 30 000 blir 16 400 kronor. Lite mindre än 50%, men det är där runt 50% igen. Så det är liksom inte, även om jag väljer att göra att inte ta ut någon lön alls, utan bara betala ut det som vinst, så är det inte så att det magiskt blir mycket mer pengar över i slutet av året för mig som privatperson. Utan ungefär hälften betalas fortfarande till Skatteverket, det är bara att de nu betalas som bolagsskatt och som inkomst och kapital istället för att betalas som löneskatt och arbetsgivaravgifter. Så. Okej. Så funkar det med aktiebolag. Det finns en komplikation till som vi kommer in på strax. Enskild firma då? Hur funkar det med enskild firma? Jo, enskild firma är så att när en enskild firmas år är slut, då blir alla pengar som är ett överskott lön till dig. Typ. Fast de blir inte riktigt lön, för du kan inte vara anställd i din egna enskilda firma. Men den summan kommer du betala skatt på, precis som om det vore lön. Och du kommer att betala en egenavgift som är 31,42%, vilket är exakt samma siffra som arbetsgivaravgiften på den här. Så att liksom, mekanismen är den samma. Det är ungefär som att betrakta som lön, fast rent formellt är det inte lön på samma sätt. Så det betyder att den enskilda firman räknas då bort de här siffrorna. Så att om jag då har 30 000 i överskott i min enskilda firma, så blir det att 7 172 kronor i egenavgiften, alltså motsvarande arbetsgivaravgiften, och 7 275 kronor i skatt på den summan. Och det betyder att jag får kvar 15 550 kronor ungefär. Så lite mer försvinner. Här är jag kvar 15 500, här är jag kvar 16 400. Så det försvinner lite mer, men också som sagt innan grovt räknat ungefär lika mycket. Och eftersom det här är då samma skatt som för lönen så beror det också på hur mycket pengar det rör sig om. Är det en liten vinst så kommer procentuella siffran vara lägre. Är det en hög vinst så kommer procentuella siffran vara högre för att vi har en progressiv skattesats i Sverige. Så att säga. Så liksom här ser du då löneskatt. Om det här skulle varit jag så hade min löneskatt varit 31,82% på den här siffran. Så att säga. Så att, men det varierar lite som sagt hur mycket pengar det är också. Så att ungefär hälften försvinner hur man än gör. Stor skillnad med de här två. Här måste du plocka ut pengarna. Du har inget val. De här pengarna blir beskattade på detta sättet när året är slut. Här måste du betala bolagsskatt. Men om du vill dela ut dem eller inte, det är upp till dig. Det betyder att du kan spara. Man kan också spara utdelningen. Så att säga. Så du kan liksom välja att jag betalar inte ut de här pengarna utan jag vill ha kvar pengarna i bolaget. Vilket gör att du kanske kan investera mer eller köpa in fler produkter och sådana saker. Så det är en stor skillnad mellan de här två. Den ena kan spara och bygga värde i bolaget. Enskild firma har bara temporära värden på det sättet. Sen har man en grej till som spelar en relativt stor roll i sådana här sammanhang med mindre aktiebolag. Och det är att man har den så kallade 3-12-regeln så att säga. Jag minns inte varför den här, om det finns någon anledning till att den heter 312, för det är någon paragraf någonstans eller något sånt. 312-regeln är en regel som man har infört för att staten har sagt
Ja, men som mindre företagare så tar man rätt mycket risk och det är liksom, vi vill gärna att folk startar företag. Så vi vill att små företagare ska kunna betala lite mindre i skatt. Att vi, liksom, vi vill belöna lite att folk driver mindre företag. Så. Och då gjorde man 3:12-reglerna. Och 3:12-reglerna säger att om din vinst, nu ska jag bara uttrycka det här på rätt sätt tror jag. 3:12-reglerna säger att upp till runt 300 000 kronor är det nu i dagsläget. Det tror jag det är baserat på prisbasbelopp, så det varierar lite från år till år. Runt 300 000 av din vinst kan du ta ut med lägre beskattning om du har ett aktiebolag. Det finns en förenklad regel, det finns även en avancerad formel för att räkna ut det, men grovt förenklat ungefär 300 000 kan vi säga. Om du har väldigt många anställda kan den här siffran öka lite. Om du har många anställda och betalar mycket lön så kan du också få lite lägre skatt på lite mer vinst. Men det är gjort främst mot mindre företag detta, så det är inte gjort för någonting för de stora bolagen att ha fördel av, utan mindre företag. Och då är det så att då betalar man 20% istället för 30% här. Om man faller under 3:12-reglerna, eller den delen som faller under 3:12-reglerna. Och det gör att då betalar vi ju fortfarande samma bolagsskatt. Det är fortfarande 7 000 kronor på de här 30 000 kronorna vi gör i vinst. Men vi betalar inte 30% för aktierna när utdelningen sker, utan vi betalar bara 20%. Och då har vi med en gång över 18 700 kronor istället. Så att har man en begränsad mängd vinst så är det bättre att betala ut vinst än att betala ut lön ur ett skattetekniskt perspektiv. Alltså om jag vill få ut mer pengar. Så. Ska man ändå göra så här tid? Nej, inte riktigt. Min bästa rekommendation är att göra en kombination av detta. Varför är det så? Jo, för det som sker är att om du kan ha ett aktiebolag som du äger till 100% själv och betalar ut 0 kronor i lön till dig själv, och sen gör du bara vid årets slut en vinst och sen bestämmer du dig för att dela ut den vinsten och så lever du på den vinsten under nästa år till exempel. För det kan ju vara att du har en vinst på några 100 000 kronor och så bara, men det räcker för mig, det kan jag överleva på. Problemet med att göra en sån lösning är att ja, det kanske är skattetekniskt den bästa, men om du inte är anställd någonstans så hamnar du väldigt lätt utanför samhällets skyddsnät. Så att ha en anställning gör att väldigt mycket du skyddas väldigt mycket av sig själv bara genom att ha en anställning. Alltså blir du långtidssjukskriven så baseras det på din lön, inte på din vinstutbetalning. Räknas inte in i långtidssjukskrivning. Om du skulle vilja vara föräldraledig räknas på lön. Alla sådana system bygger på lön. Så har du inte betalat ut någon lön till dig så kan det vara väldigt jobbigt om du hamnar liksom i ett dåligt läge av att liksom, framförallt långtidssjukskrivning eller liknande saker. Så den anledningen är min rekommendation att ändå alltid kombinera lön med vinst. Så att, liksom, att betala noll i lön är bara relevant om du har inkomst från något annat håll, skulle jag säga. Det kan vara att du studerar, för att under studietiden är en jättebra tid att starta bolag oftast för många. Eller att du jobbar någon annanstans eller något sånt. Men att inte tjäna några pengar förutom vinsten från ditt egna aktiebolag rekommenderar jag inte riktigt. Okej, vad är då viktigt med alla de här olika typer av skattegrejerna? Jo, en rad olika saker. Yes. Okej, viktiga detaljer med allt rörande skatt. Och då pratar vi alla de här tre olika sakerna vi har pratat om. Jätteviktig grej. Man kan prata med Skatteverket. Det ska man ha med sig. Och det här är en grej som är en liten lyx när man är i Sverige. Du kan ringa till Skatteverket och du kan få svar från Skatteverket. Det kan man absolut inte ta för givet att det är så. Utan det här är en väldigt bra förmån. Och Skatteverket är väldigt serviceinriktat generellt. De försöker ge dig information, de försöker ge dig svar på saker, så att säga. Sen kan Skatteverket vara så att de kanske själva inte alltid helt vet hur det är. För det är rätt många anställda som jobbar på Skatteverket. Och det kan också vara så att de bara det här har man inte tittat på riktigt. Så man vet inte riktigt hur det här faktiskt ska hanteras och sådana saker. Så det är inte alltid givet att du får ett 100% korrekt svar. Men du kan alltid, och framförallt med enklare frågor, få väldigt bra svar. Och de har också väldigt mycket information på webben. Olika broschyrer och olika sammanställningar och sånt. Så, att säga. Så till exempel det här med att jag ska sälja den här produkten, vad är det för momsats? Alltså det är verkligen bara att ringa Skatteverket och bara, hej, jag tänkte sälja den här produkten, vad är det för momsats? Och så kommer de berätta för dig att men om det är detta, då är det 25% moms. Du vet så. Det är bara, de berättade för dig, så att säga. Så gör det, använd den grejen. Och det skulle liksom, driver ni bolag i Tyskland så kan ni inte prata med Skatteverket. Alltså deras svar blir bara, det här ska du ha koll på.
Så att liksom dra nytta av att man kan få reda på saker. Däremot så förväntar sig fortfarande Skatteverket att du har koll på sakerna. Och det här är då den här, inte paradigmskiftet, men det är liksom ett skifte. När du blir den dagen du blir företagare så ändras Skatteverkets inställning till dig. Och allting som rör ditt företag ska du ha koll på. Du ska veta vilka datum du ska rapportera in saker. Du ska veta hur det funkar med moms. Du ska veta hur det funkar med skatt och sådana saker. Det är inte så att de kommer berätta för dig. De kommer inte ringa upp dig och säga hej, kom ihåg förresten att nästa månad så ska du betala moms för din periodiska sammanställning. Utan det ska du ha koll på, så att säga. Framförallt gäller det datum. Sen gör de det ändå någorlunda rätt för en. Så man kan utifrån googla viktiga datum Skatteverket. Och så kommer ni hitta en fin tabell från Skatteverket som säger att hej, ange vad du har för verksamhet och när ditt bokslut är. Och så får du en tabell som bara hej, det här är viktiga datum för dig. Så att säga, det här under 2020 så ska du ha de här 10 datumen i åtanke. Så att säga. Så de gör det ju fortfarande lätt för dig, men det ligger på dig ansvaret. Du måste fatta att det finns datum att hantera och att förhålla sig till. Så att säga. Så det är en väldigt stor skillnad. Skatteverket de babysitter inte dig längre, utan det ligger på dig som företagare att göra rätt. Vad händer om man inte gör rätt och vad händer om man gör fel? Jo, gör man fel kan man korrigera det. Det är också någonting man ska ha med sig. Dock finns det en rad parametrar kring detta. Så om man gör fel, vad händer då? Jo, man kan rätta det i efterhand. Så du kan komma in och säga, hej, förra momsdeklarationen jag gjorde, jag hade missat de här 3 kvittorna, så det var fel. Jag behöver rätta min momsdeklaration till exempel. Eller förra lönen betalade jag inte alls ut så här mycket i lön. Jag betalade ut så här mycket i lön. Men det råkade jag råkade skriva fel siffror i blanketten. Så att här är den rättade blanketten. Så det går att rätta saker. Lämnar man istället, om man väljer att jag vet inte vad jag ska betala i moms. Och så väljer jag istället att inte rapportera in det. Utan jag väntar med att rapportera in det. Det betyder att jag missar mina datum. Då får man en förseningsavgift. Den får man rätt så direkt på momangen. Som är initialt 500 kronor och sen ökar den för varje gång. Så har du gjort fel innan så blir det 1000 kronor. Har du gjort fel innan det så blir det 1500 kronor. Och så vidare. Så att säga. Så att det blir dyrare och dyrare att missa sina tider. För att de vill ju gärna att folk håller sina tider. Man kan, om man får en förseningsavgift så får man faktiskt inte en förseningsavgift direkt. Man får först en, vad heter det? Anmodan om, eller vad heter det? Heter något fint. Ja, något sånt. Det heter något väldigt fint. Där de säger bara, vi kommer ge dig en förseningsavgift. Bara så att du vet det. Då kan man mejla till dem eller ringa dem till den handledaren som är på det pappret som man får då. Och bara, hej, av den här anledningen så kommer jag ber om ursäkt. Det var mitt fel. Vi har gjort de här förändringarna så det här inte ska ske igen. Sånt bryr de sig om. Så att säga. Så man kan slippa förseningsavgiften om man har en bra motivering till det. Så att säga. Och den motiveringen är väldigt oftast, det här ska inte hända igen. Det är det viktiga i den motiveringen. Så att säga. Vi har vidtagit de här rutinerna så att det inte ska hända igen. Så att säga. Kommer inte funka om det händer flera gånger. För händer det flera gånger så kommer de också säga ja, fast ni har sagt det här innan också så att vi tror inte längre. Och då får man förseningsavgift. Det kan vara sura pengar mest bara. Om man har en liten verksamhet och så kan det bli någon tusenlapp efter ett tag. Det är bara sura pengar att behöva betala. Så det här betyder generellt, eftersom man kan rätta fel så skulle jag säga bättre att rapportera än att säga, oh, jag har inte hunnit, jag vet inte riktigt hur mina siffror är, jag gör det här nästa vecka. Bättre att rapportera någonting som är fel än att inte rapportera. Så generellt skulle jag säga, generella advice. Det bästa är att rapportera rätt i tid. Det är det absolut bästa. Så att säga. Om man då rapporterar fel, vad händer då? Jo, då kan man göra fel på 2 sätt. Man kan göra fel på det sättet att man rapporterar så att Skatteverket har fått för lite pengar. Eller så kan man rapportera så att Skatteverket får för mycket pengar. Så, fel kan ju slå 2 olika håll. Gör man fel som gör att Skatteverket inte tappar några pengar. Så att du liksom indirekt har rapporterat för mycket moms till exempel. Och sen har du betalat in för mycket moms till Skatteverket. Och så rättar du det, då får du bara tillbaka. Så bara okej, okay, då frigör de pengarna på ditt skattekonto. Och så kan du ta tillbaka de pengarna. Inga jättekonstigheter. Om det däremot är så att du rapporterar in att du ska betala moms för 8000 kronor. Men du skulle betalat moms för 80 000 kronor. Och så råkar du skriva några fel. Så. Då kan Skatteverket säga att det här var ju inte alls bra att du rapporterade fel. Så, oftast är det hanterbart. Det kan vara att man får en ränta på den tiden man inte har betalat in de pengarna som man skulle ha betalat in.
kan vara att de bedömer, oh, du försökte undanhålla moms här. Och så kan de bli lite kinkiga. Så att det liksom, så betyder att är man osäker, bättre att rapportera än inte rapportera. Bättre att rapportera för mycket än att rapportera för lite. Det är liksom generella. Så att säga. För att om du kommer, jag har aldrig varit med om att Skatteverket liksom sagt nej, sorry om dig, du rapporterade för mycket så nu behåller vi de här pengarna. Utan de liksom, de vill ju att rätt ska vara rätt. Så att då betalar de tillbaka de pengarna om de har, om du har redovisat fel. Så det är en generella riktlinjer här. Det man ska ha med sig också är att skattebrott är väldigt, är allmänt grova brott. Och det kan man tycka är lite konstigt. Varför skulle skattebrott vara liksom så allvarliga? Det kan ju röra sig om tusentals kronor så att säga. Men fan, det är ju att döda någon är allvarligt. Eller så, där finns det allvarliga grejer. Fast det man ska ha med sig lite är att vad är Skatteverket egentligen? Jo, Skatteverket är ju staten. Så om staten ska funka så får staten egentligen bara pengar från skatter. Så därför tycker staten att det är jätteviktigt att vi betalar skatt. För att ur statens perspektiv är det en av de viktigaste grejerna vi kan göra, för annars funkar inte staten själv. Hur vi behandlar varandra, det får gärna vara trevliga mot varandra. Det tycker staten också är trevligt. Men det är jätteviktigt för staten att man får pengar, för annars kan staten inte existera. Så därför är liksom skattebrott relativt allvarliga brott, trots att man någonstans kan tycka att ja, fast det kanske inte är ens så mycket pengar. Utan det är mer bara, ur statens perspektiv är det väldigt allvarligt, och staten är de som gör lagarna. Så att därför så är det allvarliga konsekvenser på skattebrott. Så det ska man ha med sig. Dumt att göra skattebrott. Nästa slide. Ska vi se. Okej, det här är bland det sista tror jag. Så nu ska vi bara gå igenom vissa andra grejer också. Och sen bör vi bli klara. Okej, annat viktigt rörande bolag och liknande, och skatter och liknande grejer. Vi har nämnt innan F-skatt. F-skatt är en skattform. Som egentligen är en tillåtelse. Mitt bolag är F-skatt registrerat. Det betyder att mitt bolag får skicka fakturor. Jag får bedriva verksamhet egentligen. Ofta standard när man registrerar sitt bolag att man också registrerar för F-skatt. För annars tappar man lite syftet. Varför ska du ens ha ett bolag om du inte har F-skatt på bolaget? Jag har ingen aning vad F står för. Men jag tänker mig att F står för företag eller faktura. Eller något sånt, så kommer jag ihåg det. Så det är F-skatt. Det finns också andra skattesedlar. Man får en skattesedel, man får hem. Jag tror man får fortfarande hem det, jag är lite osäker faktiskt. Man får liksom hem en F-skattsedel som bara, hej, det här bolaget är registrerat, om det är en enskild firma till exempel. Nu det här företaget är registrerat för F-skatt. Så får man liksom hem ett papper på det. Jag vet inte riktigt vad man ska göra med det, men man får ett trevligt papper med en F-skattesedel. Så. Det finns även något som heter FA-skatt. En FA-skattesedel som man kan ha istället. Och den är relevant i vissa fall. För att förstå den så kan man också förstå att det finns även, och det här vet jag inte, det här kan jag bara hitta på, men det finns även något som heter A-skatt, säger jag. Det är lättare att komma ihåg det här i alla fall. Jag vet inte om det finns faktiskt, men jag tror det. Och i min värld så är A-skatt det som alla människor har automatiskt, som betyder att man får arbeta. Så här, liksom jag får ta en anställning någonstans. Jag kan få lön utbetalt till mig. Det är en A-skatt, så att säga. Och då kan man förstå vad FA-skatt är också lite lättare. FA-skatt är alltså när man är både företagare och anställd samtidigt. Det är en FA-skattsedel. Detta är egentligen bara relevant på den här enskilda firman. Så när du startar en enskild firma och jobbar samtidigt, då ska du inte ha F-skatt, då ska du ha FA-skatt. Så den är relevant att ha med sig. Det jobbiga med detta här är lite så att ja, men vad händer om jag startar ett enskilt firma och jag är student? Ja, då får du inte lön. Så får du ju CSN. Det är ju pengar från staten, men det är inte lön. Då är det F-skatt. Men om du jobbar extra, då är det FA-skatt. Så det här är lite så här, lite klurigt så här att veta. Det här är bara relevant för enskilt firma. Varför det? Jo, för att om jag startar till exempel ett aktiebolag, då är ju aktiebolaget har F-skatt. Jag som individ har A-skatt. Men jag behöver aldrig kombinera de två, för jag som individen, det är ju A-skatten, det är ju mitt vanliga jag som jobbar i mitt egna företag i och för sig. Men det är ju bara jag som jobbar. Och mitt företag behöver kunna fakturera. Och därför ska företaget ha F-skatt. Så att när man har aktiebolag då är det F-skatt och sen är du anställd. Men i enskild firma så kan det vara så att du vill ha FA-skatt istället för F-skatt.
Sen har vi organisationsnummer. Det är då egentligen samma sak som personnummer fast för företag. Har vi lite pratat om redan. Om det är en enskild firma så är det ditt personnummer. Det är exakt samma siffror. Alla andra bolagsformer så får du ett nytt organisationsnummer. Och organisationsnumret är det som identifierar företaget. Så oftast är namn inte relevant på det sättet alls. Alltså man kan registrera ett namn på ett bolag. Om du har ett aktiebolag till exempel måste du registrera ett namn på bolaget. Du måste heta någonting. Men vad verksamheten kallas och vilken hemsida du har eller vilket Instagramkonto du har, det har noll att göra med vad ditt bolag heter. Det får gärna vara samma, men det behöver absolut inte vara det. Ditt bolag kan heta Tjosan Hejsan AB och din verksamhet kan heta Prinskorvens kiosk. Så, det är liksom, det finns ingen som helst koppling mellan de där två om man inte vill ha det så. Och det betyder att organisationsnumret är identifikatorn. Organisationsnumret är det som identifierar ditt bolag. Inte namnet egentligen, utan organisationsnumret. Så där är det viktigt. Och det är oftast det som folk frågar efter om man ska skicka faktura eller något sånt. Organisationsnumret. Så. Sen finns det även ett annat nummer som kan vara bra att känna till. Och det är SNI-nummer. Någon som vet vad SNI-nummer är för något? Nej, det är inte så många som vet det heller. Så det är okej. Okay. SNI-numret anger när du startar företaget. Och det är egentligen en slags branschkod. Och det här är en jättekul grej när man startar sitt företag. Så ska man då välja, okej, vad ska det heta? Vad kommer du omsätta första året? Och lite sådana grejer. Och sen ska man ange vilket SNI-nummer har ditt företag. Så. Och så har du en jättelång lista att välja på. Det är bara, så du har hur många grejer som helst i den här långa listan att välja på. Och vad du än gör så kommer du aldrig hitta något som passar dig. Det finns superspecifika grejer. Ja, du håller på med trähantering för någon supernisch, ingen aning, så finns det ett SNI-nummer för det. Men just det du gör kommer du ändå aldrig hitta, så att säga. Och det är bara så. SNI-numren är mest för statistikens skull, så de spelar inte så jättestor roll. Så man tar något som är nära. Så. De gångerna SNI-nummer spelar roll, det är för att centrala Statistiska centralbyrån vill ha koll på det. De vill veta vad vi för företag i Sverige. Och det spelar roll för att ibland gör Skatteverket riktade revisioner mot vissa branscher. Och då tittar de efter sådana här saker. Vilka har sagt att de är i den här branschen? Okej, den här typen av bolag. Då tittar man mer på dem. Så det spelar lite roll, men i praktiken spelar det nästan ingen roll alls. Så att man behöver inte bry sig så mycket om det. Men det kan vara bra. Det här är typiskt som en flaskhals när man ska starta bolaget. Bara, oh, SNI-nummer. Vad är SNI-nummer? Och så bara, ta det som är närmast. Det blir halvrätt hur den gör. Och sen är det en viktig grej också. Och det är det här med att företag, lite som vi sagt innan här, företag är ett verktyg. Det är ett verktyg för att åstadkomma någonting. Och du vill inte börja med verktyg om du inte måste det, så att säga. Så att det man kan göra i Sverige är att du kan samla in upp till 6 månader gamla grejer i företaget. Det betyder att du kan egentligen starta din verksamhet. Du kan sälja, du kan köpa in, du kan göra vad du vill, så att säga, i din verksamhet. Och sen starta bolaget inom 6 månader och då dra in allt det där i företaget istället. Och det här är min standardrekommendation när man ska börja med någonting. Egentligen ska du inte börja med varken enskild firma eller liknande. Utan du ska börja med din verksamhet. Du ska börja med att göra saker. Du ska börja med att köpa in lite om du ska sälja lite grejer och kolla om du kan sälja det. Du ska börja med att sälja din egna tid, liksom konsulttjänster och sånt. Börja med att sälja. Och när du känner att okej, fan, folk köper det jag vill ha, eller det jag säljer, då kan du börja, okej, vilken bolagsform? Vad ska jag göra? Hur gör jag? Så att säga. Men börja med verksamheten. För har du ingen verksamhet, då blir allt andra bara jobbigt, omständigt, pappersarbete och sådana saker. Allt det här är också mycket roligare att göra när du bara vet att fan, här tjänar jag ju pengar. Här händer någonting. Det blir oftast väldigt hög empowerment på det. Att man bara, shit, någonting som jag gör efterfrågas av någon annan. Det är en väldigt stark känsla, så att säga. Så att börja med att göra saker och sen dra igång verksamheten. Det är också så att det finns en hobbyverksamhet. Så att om man inte omsätter tillräckligt mycket. Så man kan omsätta upp till 30 000 kronor utan att ha ett företag också. Då är det bara en hobbyverksamhet. Så det betyder att det kan man göra. Då deklarerar man det bara på sin egna deklaration. Vad man har omsatt i slutet av året. Och det här är också relevant att ha med sig. Att anledningen till att det är bättre att börja istället. Alltså man ska inte börja med att registrera företaget. Du ska börja med att göra verksamheten. Det är också det att när du ska registrera ditt företag så kommer Skatteverket ställa dig en rad frågor. De kommer ställa dig frågor som hur mycket kommer du omsätta första året? Hur mycket vinst kommer du göra första året? Hur mycket varor kommer du köpa in första året? Och om du inte satt igång alls så har du noll aning om det där. Alltså hur ska du veta det? Även om du satt igång lite så måste du fortfarande gissa. Det är fortfarande så här bara, vad kommer jag omsätta första året?
30 000, 50 000, 100 000, vet inte riktigt så att säga. Så när man registrerar sitt företag så måste man lite gissa de siffrorna, ange de siffrorna man höftar och sen är man inte bunden vid de siffrorna. Det gör ingenting att sen kommer något året till slut och säga bara förresten, så här mycket omsättning blev det. Så här mycket köpte jag in. Utan de här siffrorna är egentligen bara till av två anledningar. Den ena anledningen är att om du anger för låga siffror så kommer Skatteverket säga det här är inget företag. Så om du säger till exempel jag ska omsätta 10 000 kronor på detta, då kommer Skatteverket säga ja, det är ju kul för dig, men du är en hobbyverksamhet. Då behöver inte du behöver inte det här registrerar vi inte som företag för det är för litet. Så att säga. Det är det ena syftet med detta, så man måste ändå ange att man vill omsätta en del pengar. Det andra är att om du planerar att göra vinst första året, man behöver inte göra det, du kan också säga att du går back eller noll vinst första året, men om du anger att du gör vinst första året, då kommer Skatteverket säga skitbra, den här vinsten vill vi inte vänta med tills året är slut med att få in, så att vi periodiserar den här vinsten och skickar dig en faktura varje månad på en tolftedel av den här vinsten. Så det betyder att man vill helst inte ange för mycket vinst när man registrerar sitt bolag, för att då måste man börja betala vinstskatt på detta i förväg och det är lite tråkigt. Det man kan göra dock är att man kan registrera sitt bolag, ange alla de siffrorna och så fort man har fått bolaget registrerat så kan du gå in till Skatteverket igen och säga förresten, nu kommer jag omsätta, jag ångrar mig, jag kommer omsätta 0 kronor detta året. Och då kommer de godkänna det, för du har redan ditt företag. Så då kommer de bara säga okej, tack för att du informerar oss. Och sen när året är slut så behöver du ändå göra din deklaration. Då kommer du säga nej, det blev inte alls 0 kronor utan det blev 123 kronor eller 123 000 kronor och gjorde så här mycket vinst. Alltså så det går liksom att ändra vad man anger till Skatteverket på det sättet. Men du kan inte ange att du ska starta ett bolag och omsätta 0 kronor. För då kommer Skatteverket säga att du behöver inget bolag. Vad ska du med bolaget till? Så det ska man ha med sig lite. Men därför är det viktigaste att starta igång, gör saker och sen sätta igång företaget efter det. Bra. Har jag en till? Ibland har jag en till. Ja, det är bara den här då. Och det är verksamt.se. Är ju samlingssidan då för den här typen av frågor. Har rätt mycket information, mycket material. Det finns också väldigt mycket mer information på Skatteverket framförallt. Bolagsverket är inte lika relevant när man drar igång sin verksamhet. Bolagsverket är mer relevant när man har ett aktiebolag som är igång och man ska göra nyemissioner och sådana grejer. Då är Bolagsverkets hemsida relevant, men i början är det verksamt.se och Skatteverket som har svaret på nästan alla frågor man har. Och var verkligen inte rädda för att använda det. Det är jättebra information där på massa olika sätt. Bra. Det var det. Tack så mycket. Vi är med på. Ja. Har vi några frågor? Har någon på distans frågat någonting? Nej. Så. Annars höjta till. Jag hoppas det var en bra överblick. Vad är det värsta som kan hända om du startar en verksamhet och sen så, nej, det här funkar inte? Det beror ju på om man missköter sig eller inte, tänker jag. Nej, alltså det är inte, nej. Det är liksom, den här idén funkar inte. Ja, nej, men det värsta som kan hända är, är man någorlunda vaksam och lite koll på det hela, då är det nästan ingenting alls. Alltså så, liksom worst case som kan hända är att du säger okej, det här har gått, jag har startat någonting, jag säljer lite grejer, jag startar en enskild firma, det går helt okej, jag omsätter några 100 000 kronor, jag bestämmer mig för att göra det till ett aktiebolag och sen lyfter det aldrig riktigt. Då är worst case att du får avveckla aktiebolaget och då kanske du har kostat dig 10 000 kronor totalt, något i den storleksordningen, men då har du också tjänat massa pengar för du har haft en del omsättning. Om du drar igång enskild firma, alltså det är ju ingen, omsätter du 0 kronor i den enskilda firma så det kostar det ju inget. Så, och då kan det, efter några år så kan man tycka att då kanske jag avregistrerar min enskilda firma för att min deklaration blir bara lite mäckigare med den. Det är det enda som sker, så att säga. Och så bara, okej, då är det bara att avveckla den efter några år. Så att, extremt låg risk är det stora hela. Så att det egentligen är det väldigt lätt. Det är extremt lätt att vara företagare i Sverige egentligen, så att säga. Enda utmaningen är att det finns en rad grejer. Alltså man lär sig inte så mycket om det. Det är det som är den största utmaningen. Att det är svårt att gå en företagarskola på det sättet. Utan de flesta lär sig genom att faktiskt prata med andra som har driver företag. Och det är rätt många som driver företag. Så att det är det lättaste sättet att bara fråga någon annan. Eller fråga, som jag är inne på här, Nyföretagarcentrum eller något sånt också. Som bara, hej, nu ska jag göra detta eller nu ska jag göra detta. Eller jag kommer till den här fasen, vad ska jag göra nu och sånt. Men egentligen är det väldigt lätt och väldigt mycket information finns på nätet. Jättemycket information finns på nätet. Bra, tack så mycket. Thank you.